Ja, det börjar bli lite grått på himlen tror jag. Det ska bli regn ikväll och i natt. Och här ligger jag och lögar mig kan man säga. Fast det är inte så roligt vill jag berätta. Jag ligger så här med bena högt för det säger de ska vara bra. Allt vi kan läsa oss till tyder på att det är ett diskbrock. Jag bara hoppas det är lindrigt, men jag tycker jag kan ju knappt röra mig. Men det strålar ju inte ut i någon ben eller någon fot eller något sånt där. Och då är det värre, säger de. Utan det är ju som att få elektriska stötar eller få en kniv i ryggen när man rör sig. Och det känns som man är rädd att man kan falla ihop, för det gör ju jäkligt ont då. Så man får röra sig otroligt sakta. Men nu ligger jag så här, för då har de sagt till mig att jag ska göra. Så får det bli så. Jag ska försöka titta lite på Formel 1 i alla fall på plattan, tänkte jag. Och döda en fluga ska jag nog göra också. Det här går ju över av sig självt, säger man. Det tar bara mellan 2 och 16 veckor. Så vi får väl se vad som händer.